vi kom natt upp till Gardermoen på Oslo. Så, jag vloggar mitt på flygplatsen, men jag bryr mig inte. Så ska vi ta annat fly som går till Longyearbyen. Vi får gå till gaten vår, så vi går igenom tax-free eller något sånt. Ställ mig, vi ska till utland, så må vi igenom utland. Ja, Svalbard är Norge, folkens. Och se folk stirra på mig. Nu ska mig och Henning jämta samtal vi nettopp hörte av en flott bergenser och en flott östlänning. Jag var på Nettun. Hur är det nu? Nej, nu är jag i Åsane. Unnskyld mig kompis, men han duden, han var akkurat här vi är nu och det är på Gardermoen. Så nu är vi på Svalbard. Okej, vi kommer att gå in på hotellrummet. Nu ska vi på butiken. Och vi har bara varit där i som 2 minuter. That's it. Always want food. Henning, det luktar fisk med en gång vi går in i den butiken. Välkommen till Svalbard. Vi har med hår som är blitt sån, ja. Vi kan ta och snacka om det senare, inte sant? Okej. Okay. Turkid rensdyrkött. Vi har en kart och så har vi satt på hur vi kan spisa och sånt. Så vi ska ner och spisa nu. Vi fann ett sted som hade pizza, så vi får förhoppningsvis spisa pizza. Jag tror speciellt jalapenos. Åh, det startar det. Det är sån 10 minusgrader. Nu håller vi på att gå för att spisa frukost. Ja, så vi bara går ut i butiken, ser på ting och köper mat och sånt. Och så ska vi gå upp till där vi ska bo next. Det är plastik. Och så står vi och väntar på att en bil ska plocka oss upp för att vi ska in i en gruva. Där är bilen. Där är bilen. Nu är vi uppe på ett fjäll, vi har kört Baltevåg och jag har tagit massor bilder och det vill säga att händerna mina frossar till is snart. Nu så är vi på en eller annan restaurang. Du kan sitta på mig. Nu sitter vi och väntar på butiken. Vi ska ta taxi. Och by the way, det är gott grann under vår champagne. Vi ska ta taxi till... Och så... Där kommer det Svalbard-ringen. Oj, det var så meningen att du skulle filma dig. Jag är en Svalbard-ring. Jag är tufft.